inställningar. För ledtårar. För ledtårar. För ledtårar. För ledtårar. Test. Test. För ledtårar. För ledtårar. Ledtårar. För ledtårar. Om du kommer in i ledtårar. På de nya fina spegelskärmarna kommer då synas någon figur. Och inställningarna här vi testar är för att se ungefär hur det kommer se ut på en av de skärmarna. Spegelskärmar. Sen under filminspelningen blir det ju såklart andra människor, då får det anpassas ytterligare. Men just nu, genom att jag står och pratar och rör mig, kan ni se ljuset runt omkring mig, hur det studsar. Så ni får en uppfattning om vilken inställning som ni tycker skulle passa bäst. Det kan ju vara så att ni hittar någon favorit redan här vid första försöket. Vi har faktiskt redan hållit på. Men, Imad bläddrar vidare och jag står här.